där och sitt, Niklas. Det finns en stor ledig. Nu går jag fram först efter mamma nu, då slår hon. Ja, du törs. Då kan du krypa. Du törs, jag lovar. Du törs. Jag tror att sitta här. Jag tror att sitta här. Jag tror att sitta här. Så Niklas, du törs sitta där, säger hon. Kom igen nu, Lovis! Tänk på täcket. Exakt. Titta efter gång. Ja, kom igen nu, Lovis. Ja. Ja. Kom igen, Lovis! Du täcker till det. Täcker till segran. Skrik. Nej, de blir ju väldigt skärrad. Kom igen nu, Lovis! Kom igen, kom igen. Hästarna hoppar i mål bakom. Det går ju ganska fort. Bra, Lovis!